i något tillfälle. Och han håller alltså på att tillverka någon form av museum uppe i Vikmanshyttan nu med den delen. För där gjordes alltså råämnena till de här rotorerna och framställdes. Ni ser att det är alltså råmaterial, sen arbetar de bearbetade som här alltså på verkstaden. Och här står de första ultracentrifugerna, det var från Alfa Laval. Det var alltså mjölkseparatorer som användes här då. Och man måste alltså kapsla in det här. Vad jag vet så har ingen människa liksom skadats i den här verksamheten ändå, trots att det alltså inträffade saker och ting. En sån här centrifugering tog ju sin tid så att säga. Och vad man gjorde var att man tog alltså hela det här paketet och satte upp det där borta, längst bort där, med hjälp av traverser och andra saker. Och sedan så hade man då en lämplig lampa längst bort där, och den lampan lyste hela vägen då med linssystem och så vidare bort till änden av det här röret som ni ser här. Och där borta på den där plåten, där satt man i plåt. Och sen fotograferade man med jämna mellanrum och tittade efter hur gränsytan, när det här sedimenterade, när det här sjönk mot botten eller ut mot kanterna i den här rotationen, det material man skulle titta på. Stort material, tungt material, det gick då först. Man fick alltså en separation av partikelstorlek kan vi säga här, genom att titta på koncentrationsgradienter, alltså hur koncentrationen ändras med läget kan vi säga. Och ni förstår, det fanns alltså en räknekammare här dessutom. Anna-Lisa Nordling och Evald Hellman, det kommer jag ihåg, två giganter här, som inte gjorde annat än analyserade de här plåtarna på olika sätt. De skulle sedan göra de matematiska beräkningarna för att få fram de här molekylvikterna som man hade pratat om. Det var fem personer som alltså var i en räknekammare som hade som arbetsuppgift att med sjuständiga logaritmtabeller, alltså här, kanske var nio i likhet med astronomiska data här så att säga, så jobbade de noggrant och analyserade de här plåtarna. Varför använder du min minidator då? Hör du vet att jag använder ju räknestick alltså på laboratoriet, och det har du gjort också helt säkert. Dagens unga vet inte vad en räknesticka är överhuvudtaget. Ingen aning, nej. Och väl dressa så här kanske. Men ni vet att det var det med räkna. Och det var till och med så, förstår ni, att professor Stig Claesson, han tillverkade, ibland måste man räkna ut ytan utav man har en funktion som man kan rita upp och få en form av yta. Om man vill ha reda på hur stor den där ytan är, då finns det olika metoder att göra det. I dagens, jag ska inte gå in på dagens metoder, men gamla metoder här, det var att man tog ett papper och ritade av det där. Och sen klippte man ut pappret och så stoppade man i en våg. Och sen vägde man en enhetsruta. På det sättet integrerade man så att säga på den här tiden. Det fick vi lära oss när vi läste termodynamik, eller jag läste termodynamik någon gång på 50-talet så att säga. Sen utvecklades naturligtvis det här högst avsevärt, och professor Stig Claesson, han ordnade alltså ett bord med rattar, armar, så han kunde stoppa in sin yta på bordet. Det var stort. De har flyttat undan där. Men det var alltså här inne som verksamheten var, i just det här rummet också? Ja, nej, den verksamheten, alltså räknekammaren. Nej, det här, var här, ja precis. Så det var två stycken sådana här uppställningar kan vi säga. Det fanns rör här också på den här sidan. Och sen hela den här tavlan som är bakom er här borta, där har man alltså då, det krävdes för att driva det här systemet. Det var alltså olja under högt tryck som tryckte på flänsar som gjorde att den här kunde rotera alltså. Och det är därför vi känner fortfarande lukten av olja. Man får alltså gå ner och göra, det finns utrustning här nere under också. Och det känns fortfarande, så känner man dem. Ska det vara centrifugerna där borta? Ja, de är där borta precis. Och det är de här stora klumparna som man då tar igen. Oljerör. Ett rejält betongfundament. Ja, visst, men du vet att det gäller att undvika vibrationer här i allra högsta grad. Så att det är fantastiska balkar också här för att hålla allt på plats. Alltså. Det är alltså helt vibrationsfritt där borta. Ja, det ska det vara naturligtvis. Det måste det vara. Hur långt ner går fundamentet? Ja, det vet jag inte.
Men det långt. Ja, jag vet inte, jag hörde så här, ni vet i Pångström finns det ett vibrationsfritt stort utrymme också så att säga. Mm. Men där ligger det på en stor lerhög eller någonting så där, så att man måste ha extra mycket tydligen utav förstärkning för att få det. Den här drog man inte vakuum i de ultracentrifugerna här, eller? Nej, man hade vätgas faktiskt, för att hålla temperaturen under kontroll. Så det var vätgas som användes i anslutning till det här. Det jag står och här, det fick han Nobelpriset för, T.S. Svedberg. Och förresten är det intressant med Nobelpriset. Jag diskuterade såpbubblor med förra årets Nobelpristagare. De var här på slottet nämligen. Och jag känner Denny Kerstman sedan 15 år, för jag var i Haifa och höll en föreläsning, en plenarföreläsning om såpbubblor. Och när han kom hit det första han sa, Göran, jag måste se dig göra experiment, sa han. Så jag fick faktiskt ta bilen och gå från middagen på slottet och hämta och göra såpbubblor från honom där. Ja. Så det, folk har börjat intressera sig. Jag säger att det intressanta är att man har fört upp diskussionen på Nobelnivå, så att säga. Och ni vet att unga människor tycker det här är spännande i naturvetenskap. Det skulle vara häpnadsväckande spännande när man kan börja prata så. Jo, det ska jag göra. Det här förstår jag är skojigt. Det här, man fick Nobelpriset för den här tekniken här. Det här är alltså ingenting annat än en lampa, en kolbokslampa som levererar ett ljus då, mellan två kolelektroder. Väldigt instabil men ett skarpt ljus, och det där ljuset kunde man då fokusera in här på en liten kuvett, en liten glasbytta här. I den glasbyttan kunde du ta mjölk till exempel som man har spett ut, eller te till exempel som man har spett ut, eller andra kolloidala system. Ett kolloidalt system, det är ett system där jag har partiklar av en viss liten storlek, 10⁻⁵ till 10⁻⁷ meter. Partiklarna, det som ligger i det området kallas för kolloidala området. Och Svedberg fick alltså sitt Nobelpris för sina studier av kolloidala system. Inte för centrifugen, utan det startade med sen så att säga. Och det var den här apparaturen. Här kan man nämligen, i den här apparaturen, så kan man iaktta Browns rörelse. Brown 1832, han konstaterade att pollenkornen rörde på sig, de hoppade i en löp om man hade dem i vätska på något sätt. Och det här är ett mikroskop som ni ser, det förstår jag bara 60 gånger, 50 gånger ungefär. Men det här ljuset skickades alltså in här, och då får man, om brytningsindex skiljer sig åt mellan vätskan och partikeln i fråga, då ser man det här som ett glittrande smycke så att säga, som irrar omkring, förstår du? Det hoppar omkring på det här sättet. Jag har betraktat det som en motpol till stjärnhimlen när jag tittar ner i det här sättet. Och det här är alltså Brownska rörelsen. Man trodde att det här var uppkomsten av livet eftersom det ju rörde på sig de här partiklarna. Så man tog mumier och pulveriserade mumierna från Egypten och stoppade i lösningsmedel och stoppade in i, det här kallas för ultramikroskop det här. Stoppade ner det i ultramikroskopet och sen så tittade man på det här och konstaterade att de här partiklarna malt sönder dem så de var i den där storleksordningen jag nämnde. Att fortfarande så hoppade de där omkring oregelbundet alltså. Så man kunde skrinlägga den hypotesen. Den som begrepp sig på det var Einstein, och då har vi ekvationerna, de står bakom det. De har jag skrivit upp, det finns en plansch där borta. Och där finns Kai Pedersen där borta också, alltså Svedbergs medhjälpare i den här berömda, hans berömda arbeten, ultracentrifugen, alltså en hel bok som beskriver experimenten här, och allt var mer eller mindre färdigt när det kom ut då, så att säga. Här. Jaha, men det var väl kanske någon som har säkert frågor här kanske. Vi kan väl ta en del av frågorna sen när vi sitter där med baguetten och så. Sen